Så, det vi ska göra nu är att vi ska hitta på ett litet språk och göra typkontroll av det. Och tanken är nu den här, att vi ska ha ett språk med exempelkällekod som kan se ut så här. Vi ska ha några stycken variabler som vi kan definiera. Till exempel n och i som är av typen int. Och vi ska även kunna ha arrayer. Till exempel arrayen a som är array av 256 stycken char. Och array typen som man skriver i det här språket, det påminner om Pascal snarare än C. Och sen ska vi kunna ha ett uttryck. Till exempel det där uttrycket. Och tanken är ju då att vi ska ha ett typsystem som sätter typer på saker och ting. Till exempel n, ja, det är ju en heltalsvariabel, så det kommer att gå jättebra. 7 är en heltalskonstant eller heltalsliteral. A, ja, det var ju en array av 256 stycken char. Och om man nu använder i här som var en int för att indexera arrayen, ja, vad kommer resultatet att bli? Vad är a-index i? Hela det här mitten uttrycket här, vad blir det för någonting? Ja, det är klart, det beror ju på hur språket har, vad det har för regler. Men om man säger att a är en array av char så tar vi ett av elementen i arrayen. Vad blir datatypen på det? Char. Ja, char. Och vad vi har som resultat då är int plus char plus int. Och om det där är tillåtet eller inte, det beror ju också på reglerna i språket. Hade det varit C så är det okej, för char i C är egentligen bara som en hel tal med teckenkoden. Nu tänker vi oss att det här språket tillåter vi bara addition av vanliga heltal, vanliga int. Så tanken är att vi ska få ett typfel när vi gör det här heltalet plus en char. Så låt oss då studera hur det här fungerar. Vi har då som sagt datatyper. Det är int, det är char, det är array av saker. Och man kan ha arrayer av vad som helst, till exempel arrayer av char, men vi kan ha arrayer av arrayer så att vi bygger matriser. Vi tänker oss inga pekare, däremot så ska vi ha en datatyp som heter void också. Inte för att vi egentligen använder den som datatyp, men när vi sätter en, när typsystemet i kompilatorn sätter en typ på någonting. Till exempel hela den här variabeldeklarationen, ja, en blir ju en int, men vad är typen på hela deklarationen? Ja, det skulle ju kunna vara void. Alltså ingen typ alls. För vi kan inte göra så här och sätta i får, om det typen på det här var int, då skulle man kunna lägga resultatet i en variabel. Så att, låt oss säga att det är void. Och sen, för att när vi hittar ett typfel så vill vi ha en typ på det också. Istället för att bara avbryta programmet så med ett felmeddelande så säger vi att datatypen för det här, int plus char som vi inte tillät, datatypen på det uttrycket är typfel. Typer. Vi behöver en grammatik för vårt språk. Till exempel kan vi säga, vi såg först var det deklarationer och sen så var det ett uttryck, så att ett program kan vara, jag kallar det declarations. Fullt av ett semikolon.
följt av ett uttryck som vi kallar för expression. Så att vi kan ha flera deklarationer när vi sedan tittar på dem, men ett enda uttryck som tar programmet slut. Och vad är declarations då? Ja, för att göra det lätt för oss så gör jag en tvetydig grammatik. Declarations består av, antingen så kan jag ha declarations med sedelsord och med declarations, eller så är en enda deklaration en ID som är ett variabelnamn, ett kolon och sen en datatyp som vi kallar för type. Det ser jag att det är en tvetydig grammatik. Jag kan gruppera ihop de två, eller jag kan gruppera ihop de två. Så att jag har inte sagt declarations är om det är vänster associativt eller höger associativt. Men det spelar ingen roll, vi bryr oss inte om det. En typ nu. Vad kan det vara? Jo, vi ser ju att man kan skriva int. Eller så kan man skriva char. Eller så kan det vara en sån här array-deklaration, att det står nyckelordet array. Och sen en vänsterklammer. Och sen kommer en heltalskonstant. Jag skriver num här. Det skiljer sig från int, för att int är nyckelordet int. Medan num är ju ett tal som man har skrivit ut med siffror. Det är alltså olika saker. En högerklammer, sen kommer nyckelordet ov. Och sen kommer en typ vilken som helst. Så att vi har en rekursiv definition här. Det är inget konstigt med det. Och sen hade vi ett uttryck då, expression. Vad kan det vara? Jo, det kan vara ett sånt här tal. Jag skriver num. Till exempel våran sjuan där är en num. Eller så kan det vara en teckenlitteral. Som att man i C skriver X inom enkelknutta på det viset. Jag kallar den char literal. En literal är ju att man har skrivit ut. Det är inte en konstant, för en konstant skulle kunna vara namngiven att den heter Orvar och har värdet 7. Men en literal, då är det verkligen man har skrivit tal. Och samma sak med tecken. Det kan också vara en variabel, en identifierare, till exempel vår n här. Och för att vi ska kunna använda arrayindexering, så ett uttryck kan vara att vi tar ett uttryck följt av en klammer, följt av ett annat uttryck, följt av en slutklam. Så arrayindexering är egentligen två uttryck, vilka som helst. Och så har man satt i ett par klammer. Vilket säger att enligt grammatiken så är det här ett fullt tillåtet array-indexeringsuttryck. Arrayen, eller man ska kalla det 7, och så tar vi plats 8 i 7a. Det är förstås nonsens det här, men det är inte förbjudet enligt grammatiken. Däremot så är det ju då den semantiska fasen som gör typkontroll som kommer att upptäcka att ja, men 7an är ju ingen array, så det här kommer inte att funka. Ska vi göra ett parsträd för vårt program också? Startsymbolen som kommer över rotnord i parsträdet är ju program. Sen ska det stå declarations. Sen ska det stå expression. Och i mitten ska det vara ett semikolon. Det är det här semikolonet där. Declarations är declarations och declarations med ett semikolon i mitten. Och sen, eftersom vi har en tvetydig grammatik, så får vi bestämma oss om vi ska ha två declarations här eller om vi ska ha två declarations där. Vi går ner i vänster träd för skojs skull. Declarations, declarations med semikolon emellan. Det är semikolonet där uppe. Och sen var det så att declarations kunde vara en enda declaration som är en id, nämligen en, följt av ett kolon.
Föret av en typ. Och vad är typen för den första? Jo, det är ju nyckelordet int här. Typ här. Så. Den andra deklarationen, det var ju i. Följt av ett kolon, följt av en typ. Och vad är det för typ? Jo, det är också inte där. Och sen har vi vår sista declarations. Det var ju att det står mig, vänsterklammer, det blir ett väldigt konstigt träd. Det får, jag ska dra ut expert åt sidan här så att det får plats. Ray, klammer och vad sa vi för någonting? Num. 256 är ju en num. Högerklammer av typ. Och den typen sen är ju char. Jag får flytta ut min expression ännu längre här. Och även när det gör, jag har ju glömt plus, det funkar inte. Jag måste ha med plus här, annars blir det inte rätt här. Förutom att en expression kan vara reindexering, så kan den också vara ett uttryck plus ett annat uttryck. Och som vanligt då, vi får en tvetydig grammatik. Vi vet inte om vi ska ha vänster associativ eller höger associativ plus. Det spelar ingen roll, bägge tillåtet i grammatiken. Men låt oss börja med en vänster associativ på det här viset. Och vad är vår första expression? Jo, det var en identifierare, en. Vår sista expression är en num, nämligen 7. Och vår mellanexpression här, vi behöver ett par stycken plustecken också för att det ska bli rätt. Vår mellanexpression är ju den här reindexeringen. Där det står exper, vänsterklammer, exper, högerklammer. Och den första expression är vår identifierare A. Och den andra expression är vår identifierare i. Det där är hela parsträdet. Och som ni kommer ihåg så kan man dekorera parsträdet med information. Attribut som vi kallar det. Vi kan ha värden. Vi kan ha, vi hade ju någon gång när vi hade pekare till det riktiga byggda syntaxträdet. Men en sak som man kan ha, det är typinformation. Så låt oss säga att vi lägger till ett attribut som heter typ. Till exempel, vad är typen på sjuan här? Ja, det är ju en heltalsliteral så att rimligen så kommer den att få typen int. Vad är typen på identifieraren n här? Ja, då måste vi ju gå till vår symboltabell där vi har lagt in en förra gången vi såg. Och förra gången vi såg en, det var ju här. När vi hade den i en variabeldeklaration. Så vi antar då, vi får titta på det lite mer hur man gjorde det. Men vi antar att vi har lagt in i symboltabellen att en är en heltalsidentifierare. Så att, då får vi den här också typen int. För att det var det vi fick ur symboltabellen när vi tittade efter vad, in, vad n var för någonting. Och så vidare. A och I. Ja, I var ju en int. Så jag skriver att det är en int. A sen. Vad är A? Jo, det var ju en array. A. Char. Så A's typ, igen då i symboltabellen, så kommer jag se att den är array av 256 stycken char. Och om vi då har det här typuttrycket, array med 256 stycken char, så ser vi att det är typen som systemet jobbar med internt.
Och för att det ska nu gå att göra typkontroll, ja, då behöver vi införa till exempel typkontroll för plus. Och vi sa väl så förut att det enda addition som vi skulle tillåta nu, det är heltal plus heltal. Så vad ska vi göra när vi kommer till den här loopen? Jo, vi ska kolla om både det där och det där är heltal. I så fall är det okej och resultatet blir heltal. Typ är någonting. Om det inte är heltal, om en av dem inte är heltal, ja, då blir det här type error som blir datatypen. Den där. Och blir det type error? Ja, om vi tittar här då. När man gör array-indexering, vi tar det it-elementet i arrayen A. Ja, arrayen var ju på 256 stycken kör. Alltså blir resultatet av array-indexeringen, typen här, blir char. Och då får vi det här felet att vi har en int plus en char och det skulle vi inte tillåta, det blir type error. Så typen här är error. Här borta har vi en int och inget konstigt med det, det är bara att error plus int. Vad blir det för resultat då? Error plus int. Ja, då har vi redan haft ett fel. Så typen här blir error. Så typen här är error. Och typen för hela programmen kommer att bli error för att felet propageras uppåt. Och hur ska vi då lägga in saker i symboltabellen? Ja, vi tittar här på deklarationerna. När jag till exempel har hittat en sån här deklaration, en kolon int. Ja, vad är datatypen på int? Nyckelordet int. Jo, för att vi ska kunna lägga in det i symboltabellen så säger jag att det är int. Typen här blir int. Vi får den nerifrån. Och här då, när vi har en deklaration, en komplett deklaration som säger att id är en typ. Och vad vi gör är att vi i symboltabellen så lägger vi till för variabeln id här att den är av typen typ. Så gör vi för alla deklarationerna. Och ni kommer ihåg hur vi kunde ta vår grammatik och så kunde vi utvidga den med semantiska regler. Eller semantiska aktioner. Man utgår från grammatiken så att det är en syntaxstyrd översättning som man kallar det. Och om vi då lägger till regler för hur attributet typ på varje nod ska räknas ut, då får vi en sån här syntaxstyrd definition som anger regler för att räkna ut attribut. Och låt oss då ta någonting enkelt. Vi kan ju börja med plus. Produktionen var ju att ett uttryck kan expanderas till ett uttryck som vi kan kalla expression 1 och sen kommer ett plus och sen kommer expression 2. Vi lägger ihop två uttryck. Och det vi sa var att om det här nu är två stycken heltal, då funkar det. Då blir ju resultatet heltal. I annat fall så ska resultatet vara fel. Så vi får ha en regel här. Den semantiska regeln. När jag har gjort det här tidigare så har jag gjort en tabell med produktioner och regler, men nu fick jag inte plats med det här så att jag skriver produktioner överst och semantiska regler under. Och hur ska det se ut? Jo, om typen på det är heltal och typen på det är heltal så blir typen på det heltal. I annat fall blir typen på det R. Så regeln ser ut så här. If expression 1.typ, det vill säga attributet typ på det första uttrycket, om det är lika med heltal, och expression 2.typ också är lika med int, ja, då blir hela uttryckets typ int. I annat fall, ja, då var det ju error. Så expression.typ är lika med type error kan det vara borta. Här har jag förkortat lite och bara skrivit error, men
Det ska egentligen vara type error. Så, det är den semantiska regeln för additionsproduktion. Fråga. Där i trädet, i mitten vid arrayen där, till vänster. Där du deklarerar arrayen. Ska det inte vara A, kolon och sen? Jo, jag måste ha A och kolon också, ursäkta. Och sen här på för... Och det stämmer att hela det här, det ska stå så här egentligen. Type. Och sen alla de här är typen. Så, så. Då blir det bättre. Nästa grej som är lite spännande då, det är ju den där, array-indexeringen. Den var lite mer komplicerad plus, men samma sak där. Vi ska kolla att det är rätt typer och inne här i indexeringen, där vi anger vilket element i arrayen det, och där ska det vara ett heltal. Här så måste vi kolla att det faktiskt är en array som vi indexerar. Och resultatet av alltihopa, ja, det blir ju vad det nu var för datatyp som arrayen innehöll. Så om vi har en produktion här som säger att expression kan vara en expression som vi kallar expression 1, följt av en startklammer, följt av en annan expression som vi kallar expression 2, följt av en slutklammer, så ska vi ha en regel som kollar på detta. Och vi börjar med att kolla att expression 2 är ett heltal. Så expression 2 punkt typ, attributet typ på det andra uttrycket här, det ska vara int. Och typen på expression 1, vad ska den vara? Jo, låt oss säga att den är array av en viss storlek av en typ. Och nu är det lite set-pseudokod här. Jag tänker mig att man gör någon form av mönstermatchning som man kan göra i en del andra språk, som prolog till exempel. Att säga att ja, vi kollar att expression 1-typ är en array-typ av storlek s och av typen t. Så att på något vis så i variabeln t här så stoppar vi in den typ som det är en array av. Ja, i så fall så var typen på hela uttrycket, hela array-indexeringsuttrycket, blir ju vad det nu var som fanns inne i arrayen. Det vill säga expert 2, fel. Expert.typ är lika med t. Det var ju det som arrayen innehåller. Och om expression 2 inte är av typen int, eller om den första inte var en array, vad är datatypen på alltihop då? Vad är expert.typ? Då ska jag se. Vad är expert.typ? Vad sa du? Ja, precis. Om det inte var en array vi indexerade, och om det inte, eller om det inte var ett heltal vi använde för indexering, så type error. Så! Det där var ju i alla fall den huvudsakliga delen av uttrycksdelen i vårt lilla språk. Vi borde ju kanske titta på deklarationsdelen också. Där vi faktiskt parsar deklarationer och sen ska stoppa in typer i symboltabellen. Och där kan man också göra ett par semantiska regler för produktionerna. Och det är ju
den här produktionen vi är mest intresserade av. Låt mig sudda lite här borta. Produktionen var att declarations är ID, colon, typ eller type. Och så har vi då fått en typ från type. Och vad är det vi ska göra? Jo, vi ska lägga in i symboltabellen helt enkelt att det där var det var typen typ här. Till exempel här. Vi tar en här. Här har vi vårt ID enligt där borta. Vi har vårt kolon och sen typ här. Och typ kommer ju ha attributet type. Eller noden type kommer att ha attributet typ, samma som vi har här borta. Så att vi bara lägger in det i symboltabellen. Nu har vi ju inte någon färdig symboltabell egentligen, men säg så här att det finns en funktion som helt enkelt lägger till i symboltabellen för identifieraren, och vilken identifierare är det? Och låt oss kalla den entry då, så att eller entry får vara ett attribut som talar om vilken identifierare. Och sen ska vi bara lägga dit typen. Type.typ, typen som kommer härifrån. Vi bara lägger till i symboltabellen. Och då kan vi ju dessutom skriva den här regeln som säger att sen i uttrycket när vi hittar en variabel så ska vi slå upp i symboltabellen. Så produktionen som säger att ett uttryck kan vara en ensam identifierare. Hur ger man en typ till det? Jo, den semantiska regeln säger så här att typen på hela det uttrycket som bara består av en enda variabel är, ja, vi tittar efter i symboltabellen vad det har för värde då, så att vad har den där? Expr.typ är lika med, och så tänker vi att vi har en lookup type-funktion. Så att vi tar vår id .entry som ger vilken variabel det var, och så slår vi upp i symboltabellen helt enkelt vad det var för typ. Och värdet typen på det uttrycket, till exempel här, är ju vad vi har lagt in i symboltabellen. Så ni ser att typkontrollen, det är ju liksom inget magiskt eller obegripligt, utan det är bara att jobba med de här typuttrycken som är representerade i form av träd. Och så kollar man att det blir rätt. Blir det inte rätt så är det type error. Och vi ser hur man skiljer på syntax och semantik. Till exempel det här med rejindexering. Syntaxen är bara uttryck. Men semantiskt så måste det vara rätt typ på. Okej. Ska vi lämna det här exemplet, om det inte är några frågor mer. Och titta lite på likhetsjämförelse. Jag har ju sagt att när jag jämför en typ här till exempel i int, så har jag bara sagt att jag jämför dem. Och när det gäller heltal som int, ja, då är det liksom inte något konstigt. Datatypen int är samma sak som datatypen int, men inte samma sak som datatypen char. Men när man börjar bygga upp
sammansatta datatyper, struktur till exempel, då är det inte längre självklart vad som är lika, om två datatyper är lika. Har jag till exempel definierat en datatyp för temperaturer, som är flytton, och sen har jag en annan datatyp för någonting helt annat, längder. Och så jämför jag två stycken flytton, den ena råkar vara en längd och den andra temperatur. Är det samma datatyp? Eller är det inte det? Ja, det beror på. Det går att göra på bägge sätt. När är två datatyper lika? Vi kan ha namn, ekvivalens, och vi kan ha strukturekvivalens. Exempel. Vi tar det där med temperatur och typedef double temperatur. Och om ni inte har använt typedef så mycket i C, så tänker att ni definierar, om man tar bort typedef, och så tänker ni att ni definierar en variabel, för att det är samma syntax för typedef som det är för variabeldeklaration. Om vi tar bort själva att det står typedef och skriver det som är kvar, double temperatur, ja, då har vi gjort en variabel som heter temperatur och har, ja, vad har den för datatyp i det här fallet? Double. Sen sätter vi dit typedef. Ja, då har vi gett namnet temperatur till den datatyp. Så samma sak som jag hade skrivit så här, typedef char stjärna p 14. Ta bort typedef. Vad är p för någonting? Jo, det är en array av 14 stycken pekare till char. Jag skriver dit fram typedef framför. Ja, då har jag definierat p som datatypen array med 14 pekare till char. Bara så att ni hänger med på vad det står. Typedef double längd, och på riktigt i C så kan man egentligen inte ha O, E, Ö, men det struntar vi. Vi tänker oss att det här inte nödvändigtvis just C. Och så har vi variabeln T som är av typen temperatur som får innehålla 14,2. Vi har variabeln L som är en längd som får innehålla 13,6. Och har de här nu samma datatyp? Till exempel kan jag skriva så här. Jag tar längden och lägger i temperaturvariabeln. Och det beror på, är det namnekvivalens eller strukturekvivalens? Namnekvivalens, då är det namnen man tittar på. Temperatur och längd. Om det är strukturekvivalens, då tittar man på, ja, hur de är uppbyggda. Och i det här fallet så är det jättelätt. Bägge är double. Och det här är då okej med strukturekvivalens. Men det är ett typfel om det hade varit namnekvivalens. För att ja, temperatur och längd, det är olika datatyper. De har olika namn. Och hur är det i C? Får man göra så här? Ja. Det vill säga att C har strukturekvivalens. Till exempel med array. Om jag har en array A. 14 gånger 20, det är en array av array, eller en matrix. Och sen, nu blir det visserligen vissa typer av pekar och vandringar här, men vi struntar.
Union. Här har jag egentligen gjort en helt ny typ, för att här var det en typdefinition när jag skapade arrayen. Här kommer det vara en annan när jag skapar arrayen, när jag skapar argumentet här. Så att sen då, när man anropar F med A, kan man göra det i sig. Ja, för att strukturekvivalens, den kollar bara. Funktionen ska som argument ta en int-matris 14x20 och jag skickar en int-matris 14x20. Om jag sedan har typedefat dem och kallat dem något, det spelar ingen roll. Och som jag sa, då, egentligen så sker det lite omvandlingar till pekar här och sånt, men det struntar jag. För det mesta i alla fall så har C typekvivalens. Vad händer om jag nu försöker definiera en listnod i en länkad lista? Struct node. Den innehåller ett tal, int tal. Och sen eftersom den länkar lista så har jag då en struct node stjärna next kan vi kalla den. En pekare till nästa. Och sen råkar jag ha en annan som får heta link. Jag har gjort en annan länkad lista här. Int tal, och så innehåller den, precis som den första, så innehåller den en pekare till nästa element. Och jag kallar den bara så att den inte heter precis likadant. De där två datatyperna, struct node och struct link, bägge är ju struktar. Bägge börjar med ett heltal. Bägge innehåller en pekare sen till en sån här struct node. Och frågan är då, namnekvivalens eller strukturekvivalens, är det samma datatyp? Det vill säga, om jag gör två pekare till sån här, struct node stjärna P1 och struct link stjärna P2. Kan jag göra P1 är lika med P2? Ta pekaren som ligger i P2 och lägga i P1 utan att få någon varning av något slag. Är det samma datatyp där? Och där visar det sig att nej, det här är inte samma datatyp. Här har vi namnekvivalens. Så att just för struktar så spelar det ingen roll att de innehåller precis samma sak. Och varför har man varit tvungen att göra så? Jo, tänk att vi ska försöka representera datatypen struct node som ett typträd. Hur kommer den att se ut? Till att börja med, vi kommer ihåg typuttrycken. Man kan ha en post. Och vad består posten av? Jo, kartesisk produkt. Först ska det komma en int och sen ska det komma en pekare. Vad pekar pekaren på? Jo, det är ju en likadan post. Och om jag nu använder namnen här så skulle jag kunna säga att den pekar på en struct node. Det funkar ju jättebra. Jag säger, vad är en struct node? Jo, det är en post som innehåller en int och sen en pekare till en struct node. Men det förutsätter ju att datatypen är namnet struct node. För att om jag försökte ange strukturen istället. Ja, vad är det pekare till? Jo, det är just en post. Som, och vad är posten? Jo, det är en int följt av en pekare. Och vad pekar pekaren på? Jo, den pekar på en post som består av en int och en pekare. Och vad pekar pekaren på? Och sen så fortsätter trädet i all oändlighet. Det är lite samma effekt som man får om jag hade gjort något sånt här istället. Jag glömmer bort, säger att det är C jag programmerar i och tror att det är Java. Vad är det för tokigt med den här postdefinitionen, den här strukdefinitionen?
Och det är ju att struktnod innehåller en likadan struktnod. Som i sin tur innehåller en struktnod. Det skulle ju bli oändligt stort. Här borta är det inte så att den innehåller sig själv. Däremot så innehåller typen en pekare till sig själv. Och för att det inte ska fortsätta i oändlighet så har man helt enkelt gjort så att pekaren är till en struktnod. Och då har man alltså namnekvivalens istället för istället för strukturekvivalens. För strukturekvivalens. Skulle man inte kunna göra någon strukturekvivalens om man, när man vet att alla pekar i samma storlek? Ja, att man inte skiljer på olika typer av pekare. Ja, för att alla har samma storlek. Ja, att man tar stopp där. Man säger att det är en pekare och sen bryr mig inte om på typen. Det funkar, men då kommer jag inte kunna göra någon typkontroll sen att jag faktiskt använder en pekare till just en struct node och inte till exempel en struct link. Visserligen så är det ju samma representation sen internt i datorn, men när kompilatorn ska kolla till exempel den där grejen så vill man att den ska kunna skilja på olika pekare. För att just ge varningsmeddelanden i C eller i ett hårdare kontrollerande språk som till exempel C++, ett felmeddelande istället. Jag räknar inte med att man kör att den ska kunna, att den pekar till själva storleken på datorstruktur som en int och sen en vanlig pekare. Hur menar du att? Att pekaren här, typen på pekaren, ja. Struktnordstjärna, ska vara att det inte pekar till någonting som är 12 byte stort kanske. Ja. Ja, men då blir ju alla, då blir det igen samma sak att den och den, de här pekarna kommer inte att skilja på pekarna. Men då är det där man vill ha, strukturekvivalens. Ja, om man vill ha strukturekvivalens, ja just. Men det stämmer, då får man ju säga att bägge innehåller pekare, ja. Ja, då får man ju på något vis hantera pekarna som samma sak, det stämmer. Men man vill inte göra det, så därför har man inte strukturekvivalens. Utan man vill ju få fel ett meddelande här som att kompilatorn ska kunna upptäcka att det här är olika saker. Okej. Det var ett första till exempel då på typkontroll och sen har vi sett lite på strukturekvivalens. Så borde vi färdiga för idag. Okej. Bra.